Nu börjar dagen att gå mot sitt slut och programmet har varit mycket späckat. Vi har fått ta del av DigiDel-projekt som har skalat upp, nått nya målgrupper. Vi har fått en inblick i hur myndigheter, regioner och kommuner jobbar strategiskt för digital delaktighet i Sverige. Vi har fått en internationell utblick och vi har lanserat utmaningen som vi hoppas att många av er vill vara med om. Anta. Sist men inte minst har vi fått några porträtt från vår målgrupp genom UR:s film. Vi kommer att efter den här dagen kunna träffas här i Internetfondens projekt. De projekt som finns representerade här får gärna stanna kvar och träffas och utbyta erfarenheter. Och så vill jag återigen påminna om att i övermorgon på onsdag klockan 10:50 tror jag, så har vi ett samtal om strategier för ökad digital delaktighet. Och jag hoppas att många av er kan medverka då också, delta. Nu återstår bara för mig att tacka alla talare som har varit här och delat med sig av era erfarenheter. Varmt tack! Tack alla ni som har funnits här idag och visat stort engagemang för den här frågan. Tack för er som finns med oss på webben. Tack mitt fantastiska kansli, Linda, Ellen och Christer. Varmt tack för idag.